Ja, Fair Play damer jagar vidare mot ännu ett SM-guld. Och jag står här med elitseriens suverän så här långt, Kajsa Rinaldo Persson, obesegrad. Ja, det har blivit så. Nej, men jag har spelat bra. Jag har spelat alla dubbla med Sydney och vi har inte spelat innan, men vi spelar bra tillsammans. Och singlarna har med, känns bra. 5-0 i dubbla, 4-0 i singlar. Ett tappat set idag i bortamatchen mot Salk för första gången. Det spelar mindre roll kanske? Ja, alltså vi spelade helt okej i början av matchen. Sen tappade vi lite fokus och lite sådär. Men tiebreaket var bra igen. Du är ny i Fair Play, kommer till ett lag som försvarar ett SM-guld. Är storfavorit. Vad innebär det för din egen del? Ja, alltså jag har ju spelat serien så jag var mindre, både i VKTS och sen i Tabergsdalen. Och Fair Play har ju genom alla år alltid varit favoriter. Så det är kul ändå. Alltså det, ja, det är lite på annat sätt, lite andra målsättningar. Och, Bytte du för att du skulle ta ett SM-guld eller bytte för att komma till akademin? Nej, det var akademin. Jag skrev över mig i januari i år. Sen har jag ju varit lite skadad, och så det var för akademins skull. Vad tycker du är fördel med den akademin om du jämför med träningsmöjligheterna du har haft på tidigare ställen? Jag har ju bott i Växjö hela mitt liv. Och det var väl helt okej, alltså under tiden jag var junior. Men sen under tiden man blir äldre så fler spelare slutar ju, och samma sak med tränare, och till slut hade jag inga träningsmöjligheter alls i stort sett. Så då började jag kolla runt lite och då fick det bli Malmö helt enkelt. Och ni som följer svensk tennis, ni vet ju att Kajsa var riktigt het för 3 år sedan. Tog då sin första titel i Båstad, en 10 000 dollars på ITF-touren. Låg som bäst tror jag 523 på rankingen. Vad har hänt sedan dess? Det har hänt rätt mycket sedan dess faktiskt. Jag har slutat skolan och har börjat spela tennis på heltid egentligen. Och sen så har jag varit skadad i stort sett nästan ett år. Så jag har precis börjat spela igen i stort sett och kommit tillbaka. Jag vet att det var en lårskada eller säteskada som har besvärat. Är det den som har varit hållit borta under ett år? Ja, precis. Och nu är du tillbaka, och vad är målet för 2019? Jag har faktiskt inte satt upp något mål än, utan för mig har det bara varit att först och främst inte liksom känna av skadan längre, att bli frisk på så sätt. Och sen var väl nästa mål att komma igång med träning, börja tävla, känna att jag faktiskt kan tävla och spela många matcher utan att jag ska känna av någonting. Så just nu är det egentligen bara serien och sen får jag se. Och ni som har köpt aktier i Kajsa då kanske kan ha lite förhoppningar för 2019. Och ni som har gjort det, ni vet att Kajsa gick med i det här Trade Sports för ett antal år sedan. Och då kunde man köpa aktier. Och hur mycket ekonomiskt stöd fick du av det tycker du? Och vad innebär en sån här aktieförsäljning? Just då när jag startade här så var väl det egentligen mitt enda sätt att faktiskt kunna fortsätta spela tennis. För att det krävs en hel del ekonomi för att kunna åka ut och resa och allt vad det innebär. Och då hittade vi det här och tyckte det var en bra idé. Och sen gick det väldigt bra. Så jag såg det som en rolig grej och ser det fortfarande som en väldigt rolig grej. Att både för att jag själv fick liksom folk som trodde på mig och fick in pengar. Men också att går det så pass bra att jag faktiskt får ge tillbaka någonting för de som har stöttat mig. Kan du berätta hur mycket du fick in på ett ungefär utan att vara exakt? Detta var ju några år sedan nu. Och sen går ju en viss del till faktiskt Trading Sport också. Men det var väl kanske runt 150-200 000. Det är bra pengar, för det har vi haft uppe här många gånger på Go to Great Journal. Vilken otroligt tuff tillvaro unga tennistalanger har. För det kostar väldigt mycket, och att spela på ITF-touren ger egentligen inga intäkter överhuvudtaget. Hur mycket har du dragit in i prispengar i karriären? Alltså går man in och kollar så ser det ju väldigt bra ut. Men då får man ju också tänka på att det är väldigt mycket utgifter. Alltså jag betalar mina resor, jag betalar liksom mat, flyg, allt. Tränare, träning. Så att det går ju inte runt, alltså på långa vägar. Vad till sist, vad talar emot att Fair Play ska ta ytterligare ett guld? Finns det något som talar emot det? Jo, men det finns det väl. Jag tycker det är många klubbar som har utländska spelare i år.
som kanske, i alla fall på pappret. Sen vet man ju inte vilka som spelar och sådär, men och nu när Johanna har börjat spela i en Helsingborg så absolut, det tycker jag. Ja, men vad bra, och vi ska säga att Fairplay leder så här långt med 4-0. Det pågår fortfarande två singlar. Och ni som vill veta hur det går, ni går med fördel in på tennis.se. För de rapporterar och uppdaterar efter varje elitserieomgång. Tack för att ni har tittat och lycka till 2019.